Ballongdansen visar hur världskriget kan starta i skrivande stund har sannolikt 4 kinesiska ballonger skjutits ner. Den 1 4 februari utanför Surfside Beach i South Carolina från 18 kilometers höjd. Enligt USA handlar det om spionballonger medan Kina påstår att det är väderballonger från ett privat företag, något som exakt ingen tror på. Hur länge har spionaget pågått? Pinsamt, detta är omtvistat och naturligtvis väldigt pinsamt för USAs underrättelsetjänster. Men risken är att Kina på detta sätt har kunnat bedriva signalspaning och ta bilder direkt över amerikanska militära installationer i åratal. Kina har sedan länge ett omfattande spionage mot väst, även mot Sverige. Hur omfattande upplägget med spionballonger på hög höjd är återstår självfallet att se. Men vi ska nog inte bli förvånade om liknande händelser har skett över länder som Japan, Sydkorea och Indien. Eller över Taiwan. Tiden får utvisa hur omfattande det har varit. Men det är precis så här krig kan starta, genom enskilda överraskande incidenter som får någon part att överreagera. Sedan Rysslands förnyade invasion i Ukraina för snart ett år sedan befinner sig världen i ett slags nytt kallt, eller ljummet, krig. 10 miljarder Sverige har bidragit med militär hjälp till Ukraina på över 10 miljarder. Och stödet från väst kommer att behöva öka. En rysk seger skulle direkt hota vår säkerhet. Det får inte ske. Samtidigt behöver vi själva rusta upp, utöka värnplikten och bygga upp ett helt annat civilt försvar än tidigare. Eftersom vi inte har något val, konsekvenser blir, för hela välden, att de pengar som borde ha finansierat utbildning, sjukvård och klimatarbete istället går till vapen och soldater. Det är inget mindre än en katastrof. Den senaste veckans ballongdans är farligare än den kan se ut. Publicerat 15 februari 2023 klockan 6.